Hejsan. Nu ska vi ta och testa appen Morphoboot. Och det är en app där man kan utan en bild eller ett foto få ett ansikte och tala. Och det är en ganska rolig app som man kan trixa och fixa lite med och göra både det ena och det andra. Och göra saker lite mer levande. Så nu tar vi och kollar in den här korta videon om hur den här appen funkar. Om vi kör igång Morphoboot så klickar vi på appen som ni ser här, ansiktet. Och sen så när vi ska starta ett nytt ansikte så trycker vi på den här Create. Förutsättningen är att vi antingen tar en bild eller att vi har sparat en bild i våra bilder på iPaden. Och nu ska jag ta en bild som jag sparat. Då tar jag där Touch here to choose a photo. Och då kommer jag till min kamerarulle. Vad ska jag ta? Där tar vi Zlatan. Den här bilden vill jag ha. Och då så klickar jag på Done i högra hörnet där. Nu ska jag forma ansiktet så att den funkar så bra som möjligt. Nu gör det lite snabbt den här gången eftersom att inte den här videon ska bli 28 minuter. Någonting sådär. Jag försöker passa in så gott det går. Sådär. När jag är nöjd klickar jag på Done. Nu ska vi ta ögonen. Och jag gör på samma sätt. Jag använder ett pincettgrepp för att förstora eller förminska ögonen. Så att de passar någorlunda. Något sånt där. Så tar vi det andra ögat. Och det är lika stort som det förra direkt. Det kan ju vara trevligt om man har lika stora ögon. Done. Näsan. Någorlunda, sådär. Och så munnen. Pinchar, alltså pincettgreppet på samma sätt med ögonen. Tills jag är någorlunda nöjd. Och så damm. Det här såg ju sådär ut. Men så kan det gå. Vi kan ta head and chin. Då kan vi anpassa lite. Sådär kanske. Käkarna. Sådär. Ni ser alltså käkarna, vi har höjden på bilden, lite sådär, bredden och hakan. Så. När vi är nöjda klickar vi på Done. Vi kan även ändra ögon, storlek och ljuset på ögonvitna. På höger öga kan vi anpassa på lite olika sätt sådär. Här går ju att göra väldigt roliga kreationer på. När man är nöjd. Done. Vi kan också ändra färg på ögonen. När vi är nöjda med resultatet. Done. Och återigen done. Nu kan vi köra näsan, munnen och ljus om vi vill. Men när vi är klara så kör vi finish. Och här har vi då vår morf. Om vi rör på bilden så rör sig bilden lite också. Vi kan köra makeup. Vi kan göra våran bild så här. Vi kan få bilden att dansa. Etc. Men den stora grejen. Det är att man kanske vill spela in. Att den här säger någonting. Och då använder vi start. Och då har vi 30 sekunder klipp till att börja med. Så nu spela in. Och då så pratar jag det jag ska köra. Och sen så när jag är nöjd med det jag har sagt så klickar jag på stopp. När jag är färdig med den här så kan jag då spara den här genom att ta share. Och så kan jag då välja att lägga ut den på Facebook, skicka iväg den på mail eller spara ner videon till själva iPaden. Och det ska jag göra. Och medan jag gör det här så kan man ju fundera på så här att man kan ju spela in flera sådana här Morphos 30 sekunders klipp på en och samma gång efter varandra. Och då kan man ju sedan sätta ihop dem i till exempel iMovie för att få ett längre samtal. Och användningsområdet med det här är ju att ja, det kan vara ett sätt att göra roliga presentationer på för eleverna.
Det kan också vara ett roligt sätt att du som lärare använder det här som en avatar som ger instruktioner eller någonting sånt där. Så testa den här Morphoboot, för den är faktiskt rolig att arbeta med och eleverna gillar den också. Så tack och testa på. Just det. Medan jag spelar in så kan jag ju faktiskt göra lite saker med Zlatan. Eller den gubben som jag nu väljer. När jag spelat in så här så har jag spelat in ett ljud. Och när jag stoppar det så kan jag också trycka på cancel. Då kan jag spela upp det snabbt. Och då låter det ju precis som jag har spelat in. Men då kan jag ändra hur ljudet eller talet ska vara. Jag kan pitcha. High pitch. Low pitch. Och normal. Alltså om det jag säger ska gå snabbare eller långsammare etc. Jag har andra alternativ där. More. Och har jag igång de här så kan jag då ändra ansiktsuttrycket lite. Jag kan ha en glad, en sad, en arg och en förvånad och fear, disgust, ja, och så vidare. Och sen har vi då, jag tycker, oj, där kunde flyga upp lite apor och grejer. Och lite såna här allmänna saker som man kan göra. Så utöver att faktiskt bara presentera och prata så kan man ju roa sig lite med och göra lite side effects när man har spelat in. Man kan även här nere makeup. Kan vi ändra kostym? Oj. Som ni ser. Och det finns olika kostymer att välja på. Sådär. Och det här uppskattar ju inte Zlatan att se ut så här, så då kan vi ta reset på det där. Så har vi Zlatan tillbaka. Och då har ni sett lite hur vi kan trolla och fixa med Morpho. Så ha det så gott och trolla på.